Borta Filip. Försöker du gå ner igen? Ja, duktig du är. Ja. Filip där. Ja, fast ni behöver inte leka nu. Var ska du gå nu då? Var ska du nu då? Oj. Jag filmar nu så. Ja. Hej. Vad gör du? Sixten. Vad gör du? Ja. Vad gör du? Ja, vad gör du? Ska jag hjälpa dig? Så ja, duktig kille. Ja, då tänkte jag att jag skulle bjuda hit en tjej som ingen har hört talas om överhuvudtaget. Greta Garbo. Greta Garbo, det är Ska du iväg nu igen? Ropa pappa nu. Kom då! Kom då, din. Hej, Sixten! Kom då! Sixten! Här är jag! Kom då! Nej, jag hittade en stol.